Hej. Klockan är, jag ska se, 20:20. Inte så sent, men ändå. Jag har tråkigt. Tänkte filma. Det är paus på tvn. Jag ser på Comedy Central-kanalen. Och det är Jims värld. Eller According to Jim, som skulle kallas på engelska. Jag äter kräm. Jordgubbskräm dessutom. It's very delicious. Men mamma, pappa och min broder och min hund sover. Och nu börjar det. Det går inte att gäspa. Men nu är jag i alla fall inne på sista avsnittet. Och ja, hej då. Ja, men hej då. Kolla. 60 låtar. Oho. Oj. Min kräm är slut.